Erik Stark heter jag, 32 år gammal, kommer från Stockholm, kör Formel 1 I båtracing för Victory Team. Formula One Powerboat World Championship. Sedan 1981 den högsta klassen I motorbåtsracing. Förutom namnet finns flera likheter med Formel 1 VM på asfalt. Farter på uppemot 250 km I timmen, massiva G-krafter I kurvorna och serien körs på banor över hela världen. Erik Stark är en av tre svenskar I serien och han har bland annat fyra VM-titlar I Formel 2 och en andra plats I F1-VM på meritlistan. Dubai-baserade Victory Team är ett av de största stallen I sporten, men har ännu inte nått hela vägen fram I deras F1-satsning. Men stallet lägger enorma resurser på att utmana om VM-titlarna I framtiden. Och Victory Team ser Stark som en av nycklarna för att ta sig dit. Jag kom in I F1 för 5 år sedan. Ja, genom den normala vägen jag hade mycket framgång I Formel 2. Och sen tog steget upp till Formel 1. Och I somras så fick jag ett samtal från Victory Team och frågade om jag ville komma med I deras gäng. Och, ja, för mig var det ju som en dröm. Victory Team är ju en av världens största båtteam. Så verkligen häftigt. Om man ska jämföra det då, lite grann. Båtsporten är ju ganska liten I Sverige, men internationellt, hur stort är sporten och Formel 1-klassen? Den är faktiskt, Sverige såklart, jag vet inte varför, är väldigt, väldigt litet. I Europa har vi ofta mycket folk på racerna. Kina är såklart den är en jättestor marknad för oss och även Indien. Här nere är det ganska stort också, de tycker om det här nere och vi har mycket tävlingar här. Och jämför man det med bilsporten, de klasser som finns, så är Formel 1, finns det Formel 2 och Formel 3? Liksom? Vi har, Formel 1 är såklart det högsta och sen har vi Formel 2 och efter det är det Formel 4. Så det är de tre formelklasser som finns då. Okej, och som fabriksteam och förare då, när man kör I båtsportens Formel 1, vad är det som krävs? Är det mycket tester? Är det stora team? Hur många anställda? Om man tittar på den biten. Det här är ju, Victor är ju det största teamet. De har omkring 50 anställda då. Men de har ju en kommersiell verksamhet också där de bygger båtar och som de säljer. Men självklart så testar vi mycket hela tiden och det är ju jättefördel att få vara ett sånt här stort team där man kan ha dubbla båtar. Vi kan ha en båt här I Dubai alltid som vi kan testa med och för den vi tävlar med är ju oftast ute på rull hela tiden i cirkusen så vi får liksom bara hem den 2-3 månader per år. Så det är en stor fördel att vara ett stort team och kunna ha en båt här I Dubai. Och att köra för just Victory Team, hur stort är det egentligen om man tar en jämförelse med bilsporten? Jag skulle säga att det är väl typ lite som att köra för Ferrari eller Mercedes. Det är ju, teamet har funnits massa år och är ju det mest framgångsrika teamet I båtsporten. Och lite grann om raceformatet då. Hur funkar en racehelg? Liksom kval eller lördag, söndag? Vi har väldigt likt som F1 har. Vi har lite mindre körning. Vi har två träningar innan kvalet då. Och sen fungerar kvalet ungefär som F1s bilkval med Q1, Q2 och Q3. Vi har lite annorlunda antalet bara i varje session då. Och som pool startar du liksom, har du en bra, stor fördel? Vi startar ju liksom på en brygga bredvid varandra, men med lite vinkel. Såklart att första liksom pole position har stor fördel, för man måste hålla sitt spår genom första kurvan. Okay. Så först efter kurvan får du börja byta spår. Om man kollar lite grann på båtarna, vad har den för prestanda, vikt, hästkrafter? En F1-båt ska väga med mig I efter race 550 kilo. Och hästkrafterna är 400. 0-100 på 1,3 sekunder ungefär. Och toppfarten på kval 220 km timmen ungefär. Det är ganska bra siffror där. Ja, det går och vi trycker 6-7G I kurvorna. Ibland har vi ett problem att det svartnar lite för ögonen när man svänger. Okej, hur är det att köra en sån här båt då? Det är svårt för mig att förklara så låt mig visa det istället. Hur gör vi sen när vi ligger upp och ner? Då bara öppnar vi. Då drar vi här. Drar vi där. Ja, det är bara att dra den. Var det den här? Ja. Man drar där? Ja. Okej. Okay. Kommer då. Och så simmar man. Först håller du andan. Okej. Okay. En stund.
åka i Japan. Men ni får inte det här hugget vi får direkt. Exakt, det är som att man är i mitten av kurvan på en gång. Ja. Man är liksom inte precis på ingång. Wow, vilken känsla. Alltså, det känns som att det måste vara 4-5-6G någonstans. Här har vi en hård G-kraft direkt. Ja. Medan en bil liksom stegrar uppåt i G-krafterna. Precis, man, i en bil får en känsla innan. Okej, här kommer det nog börja släppa, men här är bara pack.